Jag har 35 grader. Bak tre. Han dör där. Fick en där hon har. Locka den där. Folk rätt ner därför nå. Och så berättning mig. Där du har nämne. Och det där rätt ner därför nå. Ja, fick de en. Vi har en fyr rätt ner här. Jag ser han, jag ser han. Han springer mot denne träd där. Ja, han ser större. Ja. Let's go! Ja, det var han sista.